Det är dags för Robin svarar, och det har öst in mail hela sommaren. Men jag var ju tvungen att välja ett, och det här blev det. Hej Robin! Varför fick inte du ta över som programledare för Wild Kids efter Ola Lindholm? Vänlig hälsning, Danne. Tjena Danne. Ja, som ni vet så dömdes ju Ola Lindholm för ringa narkotikabrott. Jag fick tyvärr inte jobbet, men jag gjorde faktiskt en så kallad provfilmning. Hur känns det, Robin? Jo, men det känns så där. Jag är ganska nervös. Det är ändå första gången jag är programledare för ett barnprogram. Så. Mm. Ja. Men det kommer gå bra, Robin. Det är bara provfilmning. Så du kan experimentera, känn dig fram lite. All right. All right, då kör vi. Starta kameran. Yep. Vignett, rulla. All right. Action! Yes. Hallå! Mitt namn är Robin och jag är ny programledare för Wild Kids. Byt! Varför pratar du så där? Det känns så skit på dig. Ja, men du låter precis som han... Vem? Skitsamma. Vi provar. Var dig själv. Okej. Okay. Testa det. Var jag var mig själv där. Sådär. Kör kameran. All right. Nice. Tjena Nixon. Mitt namn är Robin Paulsson. Och jag har inte tagit kokain.